Har du testat någon diet? Aldrig faktiskt. Hur kommer det sig? Jag tror inte alls på konceptet. Dieter förutsätter ju kortsiktiga lösningar. Jag tror det behövs någon mer genomgripande livsstilsförändring om man vill nå långsiktiga, hållbara resultat. Mm. Aha, vilket svar! Ja, så ja! Tack, du kan gå hem, Dr. Mikael. Han hade koll på vad det handlar om. Ja, verkligen.